Hallå hörni och välkomna till en ny video. Vi ska göra om den här 5 dagars fastan. Eller jag ska göra om den, det är inte vi utan jag ska göra om den här. Förra gången så körde jag borkaren och gav upp dag 2. Vi körde den under sportlovet och det var inte ett bra beslut av oss. Så jag tänker att jag ska testa det här en gång till. Och det är helt enkelt för att den här ska jag testa, 5 dagars fastan. Anledningen till att jag testar den en gång till, det är för att när jag och Borka körde den så använde vi liksom, vi började med en förpackning där vi bara använde produkterna. Så när vi gav upp efter 2 dagar så hade vi allting kvar i en låda. Vilket är perfekt för att kan jag göra det igen. Det enda jag har behövt köpa till, det är Glaubersalten som jag kan gå och hämta. Här inne ligger den. Vi ska ju börja med den här och jag är lite nervös för det här. För att förra gången så sket jag 11 gånger på förmiddagen. Och det är därför jag har valt att börja med det här en söndag så att jag inte ska behöva lämna och hämta på förskolan. För att det är bara första dagen man kör Glaubersalt och sen utöver det så är juicerna och det här. Vi kommer gå igenom allt det här tillsammans och jag tänker att den här gången ska jag kunna dokumentera det lite bättre eftersom att jag gör det här själv hemifrån. Utan någon annan. Okej, så vi har allting här och vi har schema här och hur man ska använda alla juicerna och så vidare. Men det första vi ska göra som jag inte gjorde förra gången, det är att vi ska mäta midjemåttet och jag ska väga mig. Och det här är inte för att, alltså sen är det så här, alltid när man gör en viktresa så i början tappar man jättemycket vätska. Så jag vill bara berätta det för er. Och det här är inte för att gå ner i vikt överhuvudtaget, utan det här är ju helt enkelt för att rensa kroppen. Förra gången så var det någon som skrev så här, eller var ganska många som skrev, varför gör man sådana här fasta för? Åh herregud. Ja men för att man kanske inte behöver köra 5 dagar, men en fasta överlag, alltså 1-2 gånger om året där man verkligen bara rensar ur kroppen på allt skit. Det är ändå hälsosamt sägs det. Jag kanske går på lite för mycket saker. Så. Och väga också, ska vi skriva upp det här och så får vi se helt enkelt efter 5 dagar. Jag ska verkligen försöka dokumentera så mycket jag bara kan i 5 dagar med den här processen. Ska vi se här. Bra. Och vi börjar med den här. Kan man undra hur man tänker när man gör den här biten en gång till. Fy fan. Så ser den ut. Oh. Är man vettig eller är man bara galen? Det kan man ju undra. Så. Jag ska dricka det här med... Kanske kan jag ställa det här inne kanske. Sådär. Jag ska dricka det här med sugrör. För att det här är som att få en kallsup av saltvatten från havet. Alltså det smakar så riktigt fruktansvärt illa. Så helvetiskt. Och jag kommer ihåg sist när jag körde det här. Alltså jag mådde så jäkla illa under hela förmiddagen. När magen hade börjat, alltså efter 20 minuter, då sätter magen igång. Sen när det illa alltså. Bäh. Se vattnet håller på att koka upp där. God morgon. Hello. Great mother. Hello great son. Jag måste ändå säga att den här morgonen när jag tagit Glaubersaltet. Visst, alltså kom förra gången när jag gjorde det här. Om du kollade när jag failade efter 2 dagar.
20 minuter tog det när jag var på toa första gången. Exakt 20 minuter den här gången också. Så 20 minuter verkar vara det magiska numret till man går på toa första gången. Men jag upplever att jag mår lite bättre. Tänkte jag precis såhär, oh, alltså. Äppeljuice, vet du fasken om det är så bra. Jag har upplevt att jag har mått hyfsat bra nu. Men jag har liksom inte druckit, jag tänkte säga jag har inte ätit någonting. Nej, det tror fasken att jag inte har. Men jag har inte druckit någonting överhuvudtaget sen jag tog den här glaubersaltet. Så nu är det dags att vi följer schemat. Förra gången jag gjorde det här så var jag skitdålig på att följa schemat. Den här gången tänker jag verkligen följa schemat och dricka precis som jag ska. Så nu är det dags att dricka grönt fastete. Du, det här är varmt vatten. Så. Lite te fixat. Oj, ni ser ingenting. Jag filmar med en annan kamera. Som att jag kommer hålla på med projektet i 5 dagar förhoppningsvis. Hela 5 dagar. Så jag filmar med en annan kamera då helt enkelt. Så om det blir så konstiga vinklar så är det för att jag inte är van med den här kameran. Skål. Den här äppeljuicen är så vansinnigt god. Det minns jag från förra gången också. Äppeljuicen är god. Alla andra smakar skit. Ändå gör man det här en gång till. Men jag tänker att det är bra för kroppen. Och min kropp mår uppenbarligen inte speciellt bra. Det vet vi ju. Om ni har följt mig ett tag. Dags för lunch. Man ska ha 5 deciliter vatten. Så. Jag hoppas den här tål varmvatten. Det här är alltså den. Grönsaksbuljong. Lunch. Blanda en tärning buljong med 5 deciliter kokande vatten. Sen ska vi dricka äppeljuice igen. Grönsaksjuice. Ja, men ni ser ju, jag har ju, det här är mål 4. Jag har 1, 2, 3, 4 kvar sen. Och här står verkligen så här. Att vila en stund mitt på dagen om du har möjlighet. Andra och tredje dagen kan bli kura ihop sig dagar. En del kan få huvudvärk, trötthetssymptom eller känna sig frusna. Det är helt naturligt. Efter 2-3 dagar brukar känslan av det stora lyftet infinna sig. Du känner dig lättare både till sinnet och kroppen. Och precis så här var det ju när vi körde sist. Jag och Borka. Alltså, vi mådde så fruktansvärt dåligt. Och när man har lov att göra det tillsammans är kanske inte bästa planen. Så nu är jag i alla fall inställd på att det kommer bli dag 2 och 3 kommer säkert bli jättejobbiga. Men jag ska i alla fall förbi dag 2 och 3. Tycker allting smakar salt. I med 1 deciliter utav den här. Den smakar överjävligt kan jag säga. Det är som att dricka glaubersaltet med lite någon annan smak. Det är så. Åh. Ändå gått relativt bra ska jag säga. Den här äppeljuicen är magiskt god dessutom. Någonting som slår mig. Det är att, ja visst, nu börjar ju hungern komma såklart. Klockan är 3. På eftermiddagen. Så nu är det klart att jag känner mig lite hungrig. Det var så kul för att jag la ett inlägg på
Facebook och Instagram om att jag påbörjar den här 5-dagarsfastan igen. Och det är inte alla som är, alltså tycker samma sak som mig. Man får tycka precis vad man vill. Men det jag reagerade på var Susanna, en kompis till mig, som har gjort den här och var mätt hela tiden. Jag var såhär, va? Hur kan du göra den här och vara mätt hela tiden? För mig är den. Men i alla fall, det ska bli spännande att se. Men det som slår mig, det är att även fast nu småhungern börjar komma nu, så är jag ju sugen på precis allt. Och då har jag ju fått gå in i mig själv här nu liksom, att vänta här. Alltså, jag har ju ändå varit otroligt duktig förut på att sköta min kost och så här. Men det har jag ju verkligen inte varit den senaste tiden. Det enda jag är sugen på, det är snabba dopaminer. Dopamin, dopamin, dopamin. Och, så här. Och bara jag tänker typ på ett päron eller att göra en ordentlig sallad och bara Alltså förstår ni? Så det är bara dopamin jag egentligen vill ha. Godis, bröd, fika. Så här skräp som absolut inte kroppen vill ha. Men hjärnan skriker ju efter den här dopaminkicken liksom. Nej, så jag tror att den här fastan är riktigt bra för mig. För att typ detoxa mig själv ifrån de här dåliga, snabba kolhydraterna. Sen vet jag att ja, men det är fruktsocker i frukt också. Skitsamma. Det är olika sorter tänker jag i alla fall. Och jag får tänka precis som jag vill. Skål den. Den här är otroligt god. Ja, det är ju för att det här är ju... Det här är natural apple juice. Naturlig äppeljuice. Alltså det är bara pressad äppeljuice in här. Och äppel är ju... Det innehåller ju fruktsocker. Det står ju här kolhydrater 11,5, varav sockerarter är 11. Och det är ju fruktsocker. Liksom naturligt socker från druvorna. Så jag vet ju den biten, men jag tänker ändå att fruktsocker är ju betydligt mycket bättre än det här raffinerade sockret som absolut inte är bra. Och det är det enda som jag tänker på just nu. Hela tiden så ser jag ju sockerallergi. Jag ska lägga undan allt det här så att det inte triggar mig. Så det här får mig komma till en insikt i alla fall. Det jag skulle säga var att insikten är ju att jag tror att det är bra att detoxa sig från det här vita, raffinerade sockret, säger jag. Och så tänker jag direkt såhär. Oj! Så tänker jag direkt så här att det första jag ska göra när jag är färdig med den här detoxen, det är att baka lite kakor. Och det gör man ju, bakar ju kakor och sånt där, men... Och jag säger inte att det är fel, alltså man ska kunna äta allt säkert. Men jag har ätit på tok för mycket av det här dåliga, typ varje dag säkert det senaste halvåret. Jättebra! Vi har precis duschat. Jag ska sova. Här har jag 4 deciliter varmt vatten, en halv buljongtärning och en halv deciliter grönsaksjuice. Hallå! Hallå! Den här kommer gå för ner i alla fall. Det var helt okej. Jag var lite skeptisk till att jag skulle ta den här buljongtärningen igen. För att alltså, jag har smuttat på den som jag hade till lunch. Så jag har smuttat på en hel dag och varenda klunk är som att dricka saltvatten. Alltså det är, nej. Men det här var faktiskt... Det här var helt okej. Det var nästan till och med gott. Pluppa! Pluppa lilla! Ja men skål, vi har en sak till. Pluppa! Pluppa lilla! Så vi ska dricka ikväll sen. Gud, det här var gott. Här ska jag småsmutta på. Så vi ses då helt enkelt. Jag har precis druckit 1,5 deciliter rödbetsjuice. Och så ska jag dricka 1 deciliter multifruktjuice. Jag kommer ihåg förra gången jag och Borka gjorde det här så blandade vi... Men gud, ja. Vi blandade i alla fall de här juicerna ihop och drack. Men jag tänker inte göra det nu därför att den här juicen... den är så god. Alltså rödbetsjuicen är okej också, men att blanda dem blir inte supergott. Så 1 deciliter av den här och sen är vi klara med kvällen. Jag ska dricka en kopp te. Nära. Nej. Fasteten bara. Åh, den här är så god. Jag vill bara säga till er att jag gör inte det här för att ni ska göra det här överhuvudtaget. Jag gör det här för att jag är nyfiken och se hur min... Nu stör jag bara på att läpparna är alldeles rosa. Men gud, okej. Jag gör inte det här för att någon annan ska göra det här överhuvudtaget, utan jag gör det här för att jag själv är nyfiken. Och
Jag tänker att jag bara kan dela med mig till er när jag gör det här. Om det funkar, inte funkar, alltså för mig. Om jag inte hoppar av en gång till som jag gjorde förra gången och så vidare. Men så att ni inte tar det här som att jag gör det här för att ni ska göra samma fasta eller detox, vad man nu kallar det. Nej, utan jag gör det här verkligen bara för min egen skull. Sen delar jag med mig av det på kanalen till er. Alltså jag är ingen läkare, jag är bara en helt vanlig Svensson, eller liksom Finnsson kanske man ska säga, som delar med mig utav min resa när jag gör det här, kortfattat. Har ni funderingar på att göra en fasta eller sån här detox, prata med läkare. Ta inte besluten utifrån vad ni ser på min kanal, utan helt vuxna tar helt egna beslut. Okej, skål. Nu råkade jag stänga av. Alltså, jag vet inte vad jag råkade trycka på. Jag är inte bara mina kameran heller. Hur man ska hålla i den för att det ska... Jag vet inte riktigt vart mikrofonen är längre. Ja, men ni ser. Det jag skulle säga var i alla fall att jag har städat bänken. Alltså jag har haft energi. Jag har varit ute med Melon i flera timmar. Jag har städat bänken. Apropå när jag var ute så höll jag på att skita ner mig. Men det är en annan story. Men i alla fall, jag känner att jag har haft väldigt mycket energi. Jag har hållit på att fixa i vardagsrummet. Jag har gjort massa andra saker som jag absolut inte hade energi till att jag skulle ha gjort förra gången jag gjorde fastan. Och det får mig att tänka på skillnaden då och nu. För att nu idag har jag verkligen skött schemat. Även fast den här buljongen, den är inte my cup of tea. Men även fast jag inte gillade den, jag har tagit allting jag ska ta och jag har druckit massa vatten. Så jag antar att det är det som gör att jag ändå mår, alltså jag mår bra. Jag mår riktigt riktigt bra, visst jag är hungrig. Jag är inte lika sugen på sött och sånt där som jag har varit under dagen. Men summa summarum, jag mår toppen bra, dag 1 är bra. Och jag är inställd på att dag 2 och 3 är riktigt tuffa. För att dag 2 gav ju upp förra gången, alltså jag hade sån huvudvärk. Och det står verkligen in här, jag visade det tidigare tror jag. Att man, dag 2 och 3 är de jobbigaste. Men jag tänker att vi tar oss igenom dem också. Skål, sista slurken. Sen ska jag dricka mitt te och sen går jag och lägger mig. Så ses vi imorgon igen på dag 2. Dag 2. Jag mår faktiskt bra. Men det är fortfarande bara dag 2. Jag är fortfarande inställningen på att det här kommer bli tufft. Jag har druckit min faste kopp te nu på morgonen. Och nu så ska jag dricka 1,5 deciliter äppeljuice och 1,5 deciliter grönsaksjuice. Jag blandar inte de här för att det här är inte en god juice enligt mig. Och den här är desto godare. Så det här är i alla fall min frukost. Och sen på förmiddagen så ska jag igen ta en påse te. Och sen ska jag ta den här buljongtärningen med 5 deciliter kokande vatten. Och jag tänker att jag ska börja blanda ihop den för att den tar lång tid för mig att dricka. I morse så var jag på toaletten och när jag torkade mig efteråt så var det helt rött, så jag bara shit, jag fan blöder från tarmarna. Men det är ju det här. Så jävla sjukt alltså. Det slog mig sen. Först hann jag få lite panik, sen slog det mig att det är vad jag dricker. Nej, jag skulle verkligen säga att det går relativt bra. Det går väldigt bra egentligen. Inga direkta krämpor. Jag har sovit som en stock i natt. Och jag som verkligen brukar sova skitdåligt, jag har sovit riktigt riktigt bra. Skål på den alltså. Alltså. Oj oj oj. Jag behöver få i mig det här. För jag ska iväg. Oj. Jag ska iväg med Fredan och handla. Jag gör Erik Lamblad idag. Så vi ska iväg och handla i Täby. Så jag behöver bara få i mig lite frukost först. Jag är ju inställd på att idag kommer jag bli... Alltså det var ju förra gången, den här dagen. Förra gången som jag avbröt. Jag mådde riktigt, riktigt dåligt. Så på någonstans är jag helt inställd. Alltså förberedd, inställd på att idag kommer jag börja få ont i huvudet. Jag kommer bli slö, trött och så vidare. Och lite grann vad det står här också. Kan bli dag 2 och 3 kan bli kura ihop sig i dagar. En del kan få huvudvärk, trötthetssymptom eller känna sig frusna. Så
Så det, jag är verkligen inställd på att idag och imorgon kommer vara tuffa dagar. Men hittills mår jag bra. Alltså jag mår riktigt, riktigt bra. Skål. Mm. Åh, så gott. Oj, oj. Jag kan inte påstå att känna mig frusen här. Jag känner mig fasken svettig, men det är väldigt varmt i mitt kök också. Ta, lite paus. Får ni se vad jag håller på med nu. Lunch, förutom min buljong, så är 1,5 deciliter äppeljuice. I will taste now, eller ta en... Smarrigt. En liten slurk här. Fredan har suttit och gjort mina slingor i mitt hår. Och så blir man så här braknödig och bara, nej jag vågar inte. Så, den åkte in igen. Men i alla fall dagens lunch, jag tycker att det går riktigt bra. Fortfarande. Inga krämpor, jag har inte ont i huvudet, ingenting. Nej, förra gången jag körde, då gav jag borka upp efter den här dagen. Och då var jag, ja precis, och då var jag helt slut från första dagen och helt slut. Men jag mår fan toppen, alltså skål. Det här känns riktigt bra. Shit. Kör vi. Du blir inte så här grinig, du har inte varit grinig eller någonting. Nej, jag umgås ju med dig. Det var inte grinig. Och ibland är det faktiskt på henne. Oj vad vi har bråkat ibland. Ja, men det är så, bästa vänner, herregud, man bråkar så blir man kära. Och så... Ja precis, man måste ju kunna liksom... Kunna bli osams. Ja. För att bli sams igen. Ja men precis. Det är så här, det är samma sak i en relation, man behöver kunna ha försoningssex, inte för att det är sex men... Alltså... Jag vill inte ha sex. Nej, skojar. Kolla här. Det är exakt samma... varje dag på eftermiddagen. Det är lite olika utspritt här. Uppe på förmiddagen. Men här på eftermiddagen är det precis samma sak. Så jag ska precis ta och värma min grönsaksjuice. Med en halv buljong och 4 deciliter vatten. Men jag tänker att jag behöver inte bevisa samma sak varje dag. Men däremot tänkte jag uppdatera er. För att det är fortfarande dag 2. Jag mår fruktansvärt bra. Jag har inte fått någon huvudvärk än. Jag vet inte, jag dricker så mycket med vatten. Jag verkligen dricker här tiden. Jag följer verkligen programmet noggrant och precis som det står. Förra gången hade jag extrem huvudvärk och mådde absolut inte bra. Jag känner inte av någonting sånt överhuvudtaget än. Då tänker jag att det kanske kommer imorgon. Men hittills så mår jag faktiskt väldigt, väldigt, väldigt bra. Visst, jag är hungrig, men jag klarar det. Jag, liksom, jag dricker vatten och... ja, för jag är hungrig, men det är inte så att det är så överjävligt och jag mår dåligt, utan jag mår verkligen toppen bra, vilket jag är lite förvånad över, för jag trodde inte att det skulle gå så bra med tanke på hur jävligt det var sist. Men det känns bra, det funkar. Så nu tar jag kväll grönsaksjuice med buljongvatten, och sen ikväll så tar jag rödbetsjuice och multivitamin, multifruktjuice och vatten, och sen en till kopp te. Sen är jag klar för dagen, så om det inte kommer något mer drastiskt ikväll, så... Återkoppla imorgon, och imorgon är det dag 3. Shit, det känns som en vinst hittills att jag har klarat mig längre än vad jag gjorde förra gången. Så det känns jätte, jättebra. Vi ses imorgon igen och uppdaterar läget. Dag 3. I natt hade jag lite huvudvärk. Jag har ingen aning om det har med här att göra. Men alltså, jag mår toppen bra fortfarande. Jag ska dricka 1,5 deciliter rödbetsjuice. Va? Vi ska till förskolan. Ja, men det har ingen bulle. Vill du ha macka? Mm. 1,5 deciliter rödbetsjuice. Gud, nu är jag lite rädd att spilla ner mina kläder. Jag ska iväg där med en. Jag dricker väldigt snabbt. Jag hade live... Jag hade live igår när jag drack det här, alltså det ser ju för jävligt ut. Nej, nej Lovis, Lovis, nej. Sådär. Mm, snyggt är det. Och sen så ska jag ha 1,5 deciliter äppeljuice. Så lite äppeljuice. Tar jag med mig lite te och så tar jag med mig buljong så att jag kan dricka det där borta. Åh, så jäkla gott alltså. Mm. Nej, du ska inte hoppa upp i skåpet, gumman. Jag såg att hon tog sats för att hoppa upp i skåpet. Nej, nej, ni står i mitt skåp. Eller ja, kameran. Lovis, inte hoppa upp i skåpet. Shit, vad mycket jag var att dricka, fan, 3 deciliter. Men summa summarum så mår jag
toppen bra. Så jag mår riktigt jäkla bra. Så, stänger här. Annars kommer katten att gå upp där. Jag ska göra ordning Melly. Lämna honom på förskolan och dra iväg. Och jag lämnar kameran hemma. Jag uppdaterar lite grann senare eftermiddag. Men alltså, jag är väldigt förvånad över att det har gått så pass bra som det har gjort. De här hittills 2 dagarna. Det är 3 dagar nu mitt i. Jag var så inställd på att jag kommer ha så extrem huvudvärk. Jag kommer ha alltså 2 och 3. Jag är fortfarande inställd på att 3 kan bli tuff. Men det kanske är förskjutet för mig, jag vet inte. Jag känner mig liksom fräsch på något vis. Inte för att jag brukar känna mig ofräsch, men jo, ändå. Jag har ju ätit så här. Det har varit påsk och det har varit vår och det har varit, jag vet inte, som gör att jag, jag har tusen ursäkter, men alltså att jag har ätit så här godis på kvällarna och kanske fallit tillbaka lite grann i gamla mönster och sånt där, vilket gör att man blir ännu tröttare, kanske inte mår lika bra, eller jag, inte man utan jag. Men nu alltså, igår eftermiddag kände jag mig liksom bara så här fräsch, inte speciellt sugen på någonting, alltså i sötväg eller snabba kolhydrater, absolut inte. Nu igår kväll så tänkte jag så här bara, åh, vad gott skulle det vara med en sallad. Alltså, det är häftigt hur kroppen och hjärnan kan typ reagera på sånt här, vilket jag blir, ja men, positivt överraskad i och väldigt glad skulle jag säga. Ja, men vi ses lite senare så uppdaterar jag lite mer sen. Okej, hörni, eftermiddag, 3, det är tufft nu. Jag orkar inte dricka så när jag har ett sugrör här. Nej, men nu, just nu är det tufft, men det är ju för att det luktar så gott där hemma. Det luktar alltså kyckling med ris och sås. Oh. Och så sitter jag här då med min, eller står här med min lilla middag. Den här är helt okej god. Det är grönsaks, samma som igår, alltså. Grönsaksjuice med buljong och vatten. Jag tycker att dagen har gått bra. Jag har fortfarande inte direkt fått någon huvudvärk eller någonting. Men just nu känner jag enormt mycket hunger. Så jag ska dricka upp det här. Och sen så har jag fortfarande rödbetsjuice och multivitaminjuice kvar ikväll. Jag ska dricka en till kopp te och så ska jag hinka vatten just nu. För just nu är jag hungrig. Oj, kolla vad min mascara har runnit. Hoppsan. Ja, det blir så när man svettas och busas med barnen. Men vi ses senare om ingenting annat händer. Annars ses vi imorgon på dag. Söndag, måndag, tisdag. Fan, det är 4 imorgon. Oh, yes! 2 dagar till. Sen kör vi. Det känns skitbra ju. Alltså det är som att jag ska sitta och spela så framför dig när du är som mest spelsugen. Och så bara, ska bara gå in här och spela lite Rust. Oh. Ser du vilken drömblick jag fick? Ja. Oj. Jag kände inte på smaken. Jag bara ja, nej, ja, så här är vi i vår familj. De gångerna som inte ni är med och ser, och så får de ni desto göra det när jag har min faste video. Ja, ja. Har du noppat dina bryn? Gillar jag det åt mig. Aha. Ja, är snygg eller? Du är alltid snygg. Nej. Jag har bara inte tänkt på det innan. Ja, men i alla fall, 3 är precis förbi, eller snart förbi. Jag har extremt mycket energi, chockad, för att jag trodde jag skulle ha 0 energi och huvudvärk. Jag har ingen huvudvärk, ingenting överhuvudtaget. Jag ska dricka lite med vatten för att jag är hungrig. Dricka vatten om du är hungrig. Ja, jag mår bra utav det här. Det finns. Jag mår bra utav det. Du kommer att få ge dig stryk om du försöker göra det igen. Hä? Du sa att vi skulle skälla på dig om du skulle försöka göra det här igen. Ja, men vet du, det vill jag det. Jag sa faktiskt att det vill jag att om jag någonsin påstått att jag gör det här igen så får ni ge mig stryk. Det var 1 vill jag. Ja. Nu är vi på 3, nu mår jag toppen bra så jag kommer göra det här igen. Då kommer vi ge dig stryk. Ja, men det är ledigt. Hörrni, vi ses imorgon på 4. 3 har gått toppen bra. Lite hunger. Ingen speciellt sug egentligen. Eller ja, när jag lagade mat där, det var jobbigt. Eller mest för att jag var hungrig. Men nu är det lugnt. Ses imorgon hörni. 4 börjar imorgon. Multifruktjuice. God morgon. 4.
Det här är så sjukt. Jag hade inte planerat in att vlogga. Jag har inte planerat in att göra någonting speciellt den här veckan. För att jag var helt inställd på att den här veckan skulle vara så galet tuff. Så att jag inte liksom, jag skulle inte orka. Jag skulle ha huvudvärk. Jag skulle vara konstant trött. Alltså, nej. Jag vaknade i morse med, igår kväll hade jag jordens energi som ni såg. Jag vaknade i morse med jordens energi och bara, gud, jag vill ut och springa, jag vill göra någonting. Men jag tänker inte göra det eftersom att jag vågar inte riktigt gå ut och kuta när jag går på fasta. Men jag är så positivt överraskad till hur bra jag mår utav det här. Jag mår så fruktansvärt bra. Det känns som att det var riktigt länge sedan jag hade så här mycket energi. Och sen vet jag ju att jag har min järnbrist och sådär, idag ska min läkare ringa. Men alltså nej. Jag är sjukt glad. 1,5 deciliter multifruktjuice. Jag är sjukt glad att jag ville göra den här fastan en gång till. Kommer ni ihåg det här programmet, om ni såg det? Det här som hette, det var en kvinna som hade ett program som hette Du är vad du äter. Hej älskling. Jag känner typ att jag vill nörda ner mig så mycket det här med kost och mat och, alltså, för jag tänker direkt säga att det måste vara att det jag ätit innan som har gjort mig så trött. Eller ja, järnbristen också såklart, att det sätter sig till. Men jag har liksom inte riktigt känt igen mig, för jag har varit kroniskt trött. Och nu så har jag fått energi som jag, alltså gamla Ellis energi typ är tillbaka. Så jag tänker att idag ska jag vlogga. Det är en helt annan video såklart, men skål. Dag 4, alltså jag tänker ju givetvis att det här ska bli en standard typ att köra fasta 1 eller 2 gånger om året. Så jag mår så fruktansvärt bra utav det här. Alltså jag mår så himla bra. Nej, det känns magiskt. Hej. Du är gosig. Hon är så fruktansvärt gosig, den här lilla tanten. Nej, du är ingen tant, du är fortfarande en liten bebis. Du är gosig. Du är gosig. Åh, du är gosig. Hon är så söt, kolla. Ja, dag 4 är startad. Jag mår bättre än bäst. Jag har 2 viktiga telefonsamtal idag att vänta på. Minst. Och så ska jag vlogga. Och så uppdaterar jag er under dagens gång. Eller så ses vi senare i eftermiddag. Alltså, nej. Och det är, alltså, förmiddagarna är ju oftast de dagarna som just morgonen. Morgon och frukost som är lite olika. Den här morgonen var det äppeljuice och multifruktjuice. Och imorgon är det precis samma. Sen är ju resten av dagen är precis samma som alla andra dagarna. Och jag har ju kommit in i det. Så det känns easy peasy just nu. Kvällarna eller eftermiddagarna brukar jag ju vara som mest hungrig däremot. Och det stämmer lite grann med mitt övriga mönster. I vanliga fall när jag inte fastar, att jag blir hungrig på kvällarna. Hungrig, sugen eller vad det nu än är. Ja, så den biten är kvar, men fascinerande. Blown away eller någonting sånt. Okej, vi ses sen. Puss och kram. Ja, men ni märker ju energinivån. Jag är så sjukt ovan med den här kameran. Det är därför jag filmar så skevt med den också. För att jag är så van med min fisheye-kamera. Förlåt att det blir så här jättetokigt mellanåt med filmandet. I alla fall, nu ska vi äta eller dricka middag igen. Det är samma middag varje dag. En deciliter. Jag tog grönsaksjuice istället för rödbets. Nej, jag tyckte det. Den rödbetsjuicen ska jag ta ikväll. Det spelar nog ingen roll. Det ska ju tas i alla fall, men en deciliter grönsaksjuice och 1,5 buljongtärning 4 deciliter vatten. Skål. Jag är van på den här smaken. Jag tycker den är jättegott. Barnen tycker inte att det här är gott alls. Jag förstår dem. Första dagen tyckte jag det smakade riktigt illa. Men nu tycker jag det är gott. Och jag är fortfarande riktigt pumpad med energi. Jag har fått så mycket gjort idag. Så mer än vad jag typ någonsin har fått gjort på en dag. Helt galet. Och jag la upp det på min instastory också, typ att jag känner mig helt hypad. Och så, här, så var det flera stycken som har svarat nu att det är för att min kropp har gått ner i ketosläge typ. Alltså,
förbränner och använder typ kroppens egen energi och fett och vad det nu var för att få energi. Men alltså det är helt galet, jag mår så jävla bra. Det är så skönt. Och någonstans i det här så blir jag, jag vet inte om jag har sagt det här, men jag blir så medveten över det här med att socker är ju en riktig jävla bov i livet. Visst att man säkert kan äta det i måttliga mängder hit och dit, men jag tror fasiken inte att jag är en sån människa som bör äta socker. För att jag blir uppenbarligen, alltså, jag märker det nu, alltså så som jag mår nu, det var så länge sedan jag mådde på så här bra som jag har mått. Typ igår och idag, alltså det är helt, och idag är ännu bättre än igår. Så jag har gått runt idag och bara funderat så här, bara shit, jag behöver göra någonting med min kost. Nu efter fastan. Jag vet inte riktigt hur jag ska lägga upp det riktigt. Jag har ingen aning riktigt. Jag måste bara hitta nya sätt tror jag att förhålla mig till maten. För att jag mår riktigt, riktigt, riktigt bra. Så, och jag menar, jag är ingen läkare. Jag kan ingenting. Det är några som har skrivit på att du kan inte göra den där fastan. Det är inte bra, bla, bla. Jag tror definitivt att det här är bra. Och jag, vänta. Bort har jag på telefonen? Jag ska visa en sak. Jag googlade nämligen. En 5-dagars fasta med juice kan vara en form av juicefasta eller juice-detox där man konsumerar frukt- och grönsaksjuicer under fasteperioden. Det finns vissa potentiella hälsofördelar med juicefasta som att det kan bidra till att rensa kroppen från toxiner, sänka inflammation, förbättra matsmältningen och boosta immunsystemet. Och sen så står det också så här. Sammanfattningsvis en 5-dagars juicefasta kan ha vissa hälsofördelar, men det är viktigt att rådfråga en läkare innan du startar en sån plan och se till att du får i tillräckligt med näringsämnen och vätska under fasteperioden. Så står det så här: det finns potentiella hälsofördelar med att göra en juicefasta inklusive avgiftningen. Juicefasta kan hjälpa till att rensa kroppen från toxiner och avfallsämnen, vilket kan förbättra kroppens funktioner och immunförsvar. Viktnedgång i juicefasta kan leda till en minskning av kaloriintag, vilket kan bidra till viktminskning. Men det är viktigt att notera att eventuella viktminskningseffekter kan vara tillfälliga och att det är viktigt att ha en hälsosam balanserad kost efter fastan för att upprätthålla en hälsosam vikt. Och där är jag helt med. Det handlar inte bara om att man fastar 5 dagar och sen återgår man till så man levde innan, utan att göra en, så här, en långsiktig förändring typ. Förbättra matsmältningen. Färskpressade juicer innehåller enzymer och näringsämnen som kan hjälpa till att förbättra matsmältningen och tarmhälsa. Förbättrad hälsa i allmänhet. Juicefasta kan bidra till att förbättra hälsan och immunsystemet genom att öka intaget av vitaminer, mineraler och antioxidanter. Det är dock viktigt att notera att juicefasta inte passar alla, och det är viktigt att rådfråga din läkare eller annan hälsoexpert innan du startar en sådan fastningsplan. Det kan vara nödvändigt att anpassa fasta beroende på din individuella hälsa och behov. Det är också viktigt att se till att du får tillräckligt näringsämnen och vätska under fasteperioden. Så känns det ändå otroligt positivt. Jag kan bara prata utifrån mig själv. Jag upplever den här fastan som någonting rejält positivt. Jag kommer definitivt att göra det här igen. Jag funderar på att göra som en sån här grej. En gång på hösten, en gång på våren. Och jag är så förvånad, jag har sagt det innan, jag är så förvånad att jag mår så här bra, men jag mår så riktigt jäkla bra alltså. Jag känner verkligen mig hälsosammare, det känns som att jag har rensat ut kroppen på skit. Och jag vill inte heller tillföra något skit i min kropp nu när jag liksom har rensat ut den. Jag vet, jag säger det just nu, jag kommer säkert äta skit och sånt där inför nästa mens och så vidare och så vidare. Jag är bara människa, men det här har verkligen fått mig att börja tänka efter ordentligt. Och jag börja mer och mer snöra in på att jag kanske ska söka hälsocoachutbildningen i alla fall. För att det här med hälsa är ju någonting som brinner mig väldigt mycket om hjärtat. Jag har avslutat fastan, men jag vet inte vad jag har gjort för fel med kameran. Jag tror att jag har råkat radera någonting för att 5 är helt borta. Men fastan är i alla fall över, och jag tänker att jag ska summera lite grann. Jag ska flytta lite grann igen så att det inte blir allt för ljust. Jag har liksom tagit fram massa böcker, jag har börjat googla massvis för att jag känner mig så sjukt. Hej älskling. Hej. Kom. Jag känner mig så enormt, hej, massa kärlek. Jag känner mig så, det är så svårt att säga rätt ord, men typ välmående. Jag känner mig pigg, fräsch, vet. Jag känner mig liksom fräsch i kroppen efter den här fastan. Förra gången jag gjorde det här så följde jag inte fasteprogrammet fullt ut. Alltså jag skötte mig inte på dagtid och sådär. Den här gången har jag verkligen följt schemat exakt som schemat säger. Jag har druckit varenda juice, jag har druckit massa vatten, jag har druckit alla de här fasteteerna, buljongerna.
de är inte goda. De smakar typ salt. Jag tycker inte att de är goda. Man vänjer sig mer om. Jag är ingen läkare. Det här är bara 100% bara min egen erfarenhet av att göra den här fastan. Jag mätte mig i morse och vägde mig. Jag gjorde det när jag började, och det är verkligen inte för att gå ner i vikt, utan mer bara så här, vad händer med kroppen när man gör en fasta. Men jag skulle säga att det som jag verkligen uppskattar absolut mest med den här fastan, det är den här energin jag har fått. Och på något sätt, när jag har sökt runt och när jag har googlat på socker, och jag har nog ätit socker i olika slag, alltså dagarna är ända i princip. Och det får mig att förstå att socker inte är så jävla bra för oss människor. Eller för mig i alla fall. För att jag känner mig otroligt välmående i kroppen efter den här fastan. Så jag känner inte att jag har någon speciell lust att börja äta socker igen. Så nu känner jag att jag behöver få mer kunskap i de här bitarna för att upprätthålla en välmående kropp. Jag är chockad själv över att jag har mått så här bra. Sen dag 3 så har jag mått riktigt bra i kroppen. Och min rekommendation är att prova fasta. Du behöver inte köra den här fastan, ta någon annan fasta. Men alltså avgifta er typ ifrån socker. Och jag såg jag vet inte riktigt vad han är. Jag ska se om jag kan hitta den. Erik Berg. Precis. Dr. Erik Berg DC heter hans konto. Han har 10,2 miljoner prenumeranter. Så där ser hans konto ut. Han pratar väldigt mycket. Alltså jag har kollat så många videos från honom nu. För han pratar väldigt mycket om vad socker gör med kroppen. Och vad socker gör med de röda blodplättarna. Och hur man mår av att förtära socker. Och hans tips är ju att han säger precis det som jag har upplevt den här veckan. Att när man tar bort socker ifrån kosten, alltså det här raffinerade, typ dåliga sockret. När man tar bort det ifrån kroppen en vecka, så är det som att man reparerar kroppen och blir pigg. Och att man då blir medveten om hur trött man har varit innan. Och det är precis så jag känner. Så när jag fick det lite så här bekräftat ifrån hans, Dr. Berg. Så var det så här, shit, är det här jag har erfarit de här dagarna. Jag säger bara positiva saker om den här fastan. Och jag kommer definitivt att göra olika fastor några gånger om året, för att jag mår riktigt bra. Jag tror att man behöver typ rensa kroppen på toxiner och jag mår riktigt bra. Så jag är chockad över att jag har fått de här bra resultaten, och jag är så glad att min kropp känns pigg, välmående, typ frisk. Jag vet att jag inte är frisk, ni förstår vad jag menar. Jag har ju min pot, så den går upp och ner hela tiden och så vidare och så vidare. Men jag mår riktigt, riktigt toppen efter den här fastan. Så, nu ska vi se här. Jag skrev upp mina mått. När jag startade så hade jag ju 93 cm vid naveln. Och idag har jag 85. Och när jag startade så vägde jag 79,3 och 77,5 nu. Och det är ju vätska och skit, så den biten går jag inte på, men det är klart att man märker av det på kroppen också. Så det är 1,8 kilo och 8 centimeter i midjan. Och förmodligen har man varit extremt svullen, och nej, jag vet inte riktigt hur jag ska beskriva det på ett annat sätt. Jag har verkligen känt mig typ hög på livet, kan man säga, så här euforisk. Jag har bara haft så mycket energi, och en sak till. Jag har sovit så förbaskat bra sedan dag 3. Jag har sovit riktigt, riktigt bra. Jag är pigg och alert hela dagarna, vilket gör att jag förmodligen också, det är det som gör att jag sover riktigt bra på nätterna. Jag sover riktigt bra, jag har inga problem att somna, och jag sover liksom nätterna igenom. När Mellon vaknar och väcker mig så somnar jag om, och jag känner mig utvilad på morgonen. Jag har verkligen bara positiva saker att säga om den här fastan. Det har varit lite tufft emellanåt, man har varit hungrig. I början var jag extremt sockersugen, och det här var någonting jag pratade med Joanna, kommer jag ihåg. Första dagen jag bara, shit, jag är nog beroende av socker, alltså rejält. Och jag vet ju om att jag har sockerberoende sedan långt innan, men jag har nog inte riktigt tänkt att den är så närvarande. Men jag har ju småätit socker lite varje dag. En godisbit här, en godisbit där, bröd i alla sorter, pasta.
alltså det som omvandlas till alltså de här snabba kolhydraterna. Och redan första dagen så vart jag ju medveten om att jag har nog inte levt så här superhälsosamt med kosten. Och det kommer nog bli en viktigare del av mitt liv skulle jag säga nu. Och jag känner väl att, nu vet jag att jag har sökt utbildning och sådär, men jag känner fasiken nästan för att studera hälsocoach i alla fall. För att jag vill lära mig så mycket mer om det här. Våra kroppar är ändå det som ska bära oss länge i livet. Och jag känner att jag har inte tillräckligt mycket kunskap. Och mer kunskap skulle jag vilja ha. Delvis för att kunna dela med mig till er också. Om kunskapen som jag får genom den utbildningen. Alltså jag kan ju fortsätta utbilda mig senare också till socialpedagog och sådär. Men ja, jag vet inte. Ja. Prova att vara helt utan socker en vecka är mitt tips. Var helt ifrån socker. Även om man liksom inte pallar fasta. Men ta bort all form utav socker. Nu vet jag att kanske människor reagerar på att men det är fruktsocker i juicerna, ja okej. Men det här raffinerade tillsatta sockret, ta bort det och se hur ni mår. För att jag är chockerad över hur bra jag har mått efter dag, alltså sen dag 3 så har jag mått riktigt, riktigt, riktigt bra. Och ja, det är... Jag är otroligt glad att jag ville testa den här fastan en gång till. Hur många än som tyckte att jag var helt puckad som skulle prova det här en gång till med tanke på dåligt jag mådde förra gången. Men var regelbunden med när du dricker. Om du ska göra den här juicefastan som jag har kört till exempel, eller någon annan form av vätskefasta, se till att få i dig hela tiden regelbundet och drick de här, alltså följ schemat som du får oavsett vad det är för sorts fasta du kör på. Sen vet jag att det är många som har skrivit att de föredrar att köra 24 timmar vattenfasta. Gör det. Jag hade den här boken hemma som jag inte ens visste om att jag hade. Allt om periodisk fasta. Och här finns det jättemånga. Det är så här 12 timmars fasta, 16 timmar, 20 timmar, 24 timmar, 36 timmar, 5-2-dieten, 800-metoden, juicing och buljongfasta och vattenfasta. Det finns i alla fall otroligt mycket grejer i den här. Så jag menar, om jag ska göra en till sån här juice, alltså den här juicefastan gillade jag. Jag gillade juicerna, jag gillade det jag fick dricka. Det var riktigt gott, det var njutning, en sensation. Jag fick dricka de här fruktjuicerna speciellt. Men skitsamma, jag kanske kör någon form liknande grej längre fram med typ juicer ifrån det här. För här står det verkligen juicing och buljongfasta. Det är så mycket utförligt i den här boken. Den heter i alla fall... Så här, det är inget samarbete, men jag har inte riktigt läst den här heller. Jag har väl köpt den någon gång i hopp om att få mer kunskap. Men jag ska i alla fall sätta mig ner och läsa. Jag ska nörda ner mig. Och jag vet, i och med min Asperger så blir jag väldigt så här, nördar ner mig i saker som intresserar mig. Och efter den här fastan så känner jag bara att det här med hälsa, det kommer bli ett stort nörderi för mig, tror jag. Ja. Ja, men jag vill bara säga tack för att ni har kollat på den här. Som sagt, jag är ingen läkare, jag har inga expertutlåtanden och så vidare och så vidare. Kolla med en läkare innan du påbörjar en fasta är mitt tips. Och lycka till. Min största rekommendation är att ta bort socker en vecka och se hur du mår. Och in och kolla på Dr. Erik Berg på YouTube. Han förklarar så mycket hälsofördelar att sluta med socker helt och hållet. Vi ses i kommande videos eller vloggar. Ta hand om allihopa. Puss och kram och hoppas att ni får en fantastisk helg. Hejdå.